Under den tråkiga fasaden på pappersbruket i Västervik är det livad stämning. Lokalen står ikväll, precis som varje måndag, lördag och söndag, scen för Västerviks brädspelsförening. Föreningen samlas här för att umgås, fika och spela sina favoritbrädspel. Just denna kväll är temat tåg. Vad är det egentligen som händer här idag? Vill du berätta lite? Idag så har vi en brädspelskväll där vi spelar främst spel med tågtema. Det är Ticket to Ride, Trains, Steam och sådana typer av brädspel. I Ticket to Ride till exempel så ska man samla resurskort som hjälper dig att ansluta destinationer. Hur brukar upplägget av dessa spelkvällar se ut ungefär? Ja, vi börjar någon gång mellan 18:30 och vi har någon som är ansvarig som kommer hit och börjar duka upp. Sen så har vi... Sen håller vi på så länge som folk vill, men det brukar bli en 3 timmar ungefär. Västerviks brädspelsförening grundades 2008 med mål att vara en hemvist för spelsugna och folk med intresse att ansluta sig till en gemenskap. Kort, roll och tv-spel är vanligt förekommande under spelkvällarna, men favoritspelen är ofta de fysiska, mer invecklade brädspelen som föreningen har en djup förkärlek till. Vad är föreningens bakgrund? Hur startade den? Oj, den startade för nästan 10 år sedan och då var det 4 personer som träffades runt ett köksbord och tyckte att det var ganska trevligt att spela spel på det här sättet. Mitt favoritspel just nu är spelet Scythe. Mitt favoritspel är Magic. Mitt favoritspel är också Magic. Det måste nog vara då Spartacus som då utspelar sig i gamla romerska tider med gladiatorer och så vidare. Brädspel är ett väldigt enkelt koncept att komma in i. Där reglerna oftast inte är särskilt svåra. Visst, det tar tid första gången man spelar ett spel, men andra, tredje gången så går det väldigt snabbt att spela i alla fall. Vad är din rekommendation till nybörjare? Spela något som ser fränt ut. Det är absolut det bästa. Ja, det är såklart att föreningen är som ett hem för många av de medlemmar som går dit för att spela flera gånger i veckan. Men för vissa medlemmar tar det inte slut där. Magnus Andersson, också kallad Mange, är en av de som var med och grundade föreningen. Han anordnar ofta egna, mer förslutna spelkvällar med nära vänner i sitt privata hem. Vi åkte dit för ett besök. Jo, jag brukar ju ha en gång i veckan när vi samlas hemma hos mig. Och det är ju olika antal som kommer varje gång och vi spelar olika typer av spel och sådär. Oftast får man ju lämna önskemål de som kommer. Vad föredrar du? Dina spelkvällar eller att vara på brädspelsföreningen och spela? Får jag svara båda på den frågan? De är ju på lite olika sätt. Så därför är det så svårt att välja något. Föreningen började med ynka 4 medlemmar. Men verksamheten har vuxit och idag är det runt 90 spelare som är med i gemenskapen. Ökandet av medlemmar under senaste tiden menar många är följden av att populariteten av just brädspel stigit. Vi pratade med butiksägaren till spelbutiken Tripolo angående det ökade intresset. Vet du om att det finns en brädspelsförening i Västervik? Ja, det vet jag om. Spelar du brädspel själv? Ja, det gör jag. Det gör jag absolut. Mm. Hur tror du framtiden kommer se ut för brädspel? Den är nog ljus, tror jag. Intresset ökar och det känns som att den är ljus. Jo. I det stora hela ser framtiden ljus ut för brädspel. Och att döma av de inbitna entusiasterna i den lilla lokalen på pappersbruket så kommer intresset leva kvar ett bra tag framöver. Charmen med brädspel skulle jag säga är det sociala när man sitter runt ett bord istället för hemma vid datorn och pratar över Skype eller vad man nu pratar över. Att man ser folk i ögonen och där lite man kan jävlas med varandra liksom och interagera med varandra personligen. Själv är jag ju dataspelare också i grunden då, men det är samma men olika kan man väl tycka. Så med ett ord, vad betyder brädspel för dig? Roligt. Gemenskap. Familjesammankomst. Roligt. Magic. Allt.